God eftermiddag mina damer och herrar. Det är skönt att vi har regn ute så alla kommer in i lokalerna istället. Det blir fullt här inne, det är väl härligt att se. Jag heter Erik Herngren och jag arbetar på Kairos Future. Och jag vill å Skanskas vägnar som arrangerar detta seminarium hälsa er välkommen till ett seminarium och ett samtal kring hur ska vi bygga en sammanhållen stad med lite extra fokus på Malmö. Jag ska berätta så här också att ni som har varit här ett antal gånger tidigare vet vid det här laget att moderatorn alltid i början ämnar säga så här. Det här spelas in, vi har kameror där. Hej alla ni som följer oss på webben. Det kommer fotograferas. Och är det så att ni känner att nej, men jag vill inte vara med på bild, så sätt det långt bak eller håll någonting för ansiktet. Så ni inte kan GDPR spåras efteråt. Nåväl, vi har en panel som ska prata om här med att bygga en sammanhållen stad. Vi ska blicka lite framåt och fundera på både vart vill vi se framför oss och framförallt vad är vägarna dit. En av våra tids största utmaningar är trots allt att vi har lite allt mer småsegregerande samhälle och utmaningar i våra städer. För att diskutera detta så hälsar jag välkommen på scen Britta Cesar Mung från Skanska, Sara Isaksson från Tyrens, Marie Thelander Delhag som är vd på Malmös allmännyttiga bostadsbolag MKB och Andreas Schönström som är kommunalråd i denna stad. Det kan vi ge dem en varm applåd tycker jag, eller hur? Ja, bravo. Ja. Så, härligt. Tack. När jag tänker på det här med sammanhållen stad så är jag lite utmanad i perspektivet av att det är snarare så att väldigt många saker just nu kan snarare gå åt andra hållet. Vi blir allt mer mikrosegregerade. Trots att vi gärna säger att vi vill bo med människor av annan sort så gör vi precis tvärtom när det kommer till kritan och beger oss till kvarter där redan våra gelikar bor. Alltså får vi en ökad mikrosegregering på olika sätt. Vi ser utmaningar att hålla ihop skolresultat med olika skolor och sådana saker. Och det är på olika sätt att den här traditionella sammanhållna staden, om den någonsin har varit en god sammanhållning mellan Limhamn och Möllan, det vet jag inte. Men i alla fall kan man fundera på trenderna just nu. Och det är frågan om hur bär man sig åt att möta det här då? En sak jag kan se som jag tror kommer förändra förutsättningarna vid blicken några decennier framåt, det är självklart de digitala möjligheterna och kanske inte så mycket tekniken i sig, utan det gör med hur vi organiserar det gemensamma livet. Vi vet om att vi kommer få nya typer av lösningar för hur vi förflyttar oss med nya typer av fordon. Vi kommer ha redan sett hur e-handel börjar rita om sådana saker som var mötesplatserna ska vara, inte vara och vad de ska innehålla för att dra folk till då våra gamla mötesplatser. Jag tillhör för övrigt de som inte tror att bara för att folk träffas så här, att man inte vill träffas i verkliga livet. Det kommer att dröja länge innan vi får en minskning av social interaktivitet, snarare tvärtom. Lika lite som vi fick ett papperslöst kontor för 25-30 år sedan. Det tog ganska många decennier innan pappersmängderna minskade. Så kommer inte vi få mötesfria miljöer. Tvärtom, det kommer mötes explodera. Men det här kan man fundera på. Sen är det självklart så att det finns andra aspekter också kring det här med att försörjningsmöjligheter i framtida tillvaro. För det vet vi är en viktig faktor och sådana saker. Men det är kanske sånt som vi kommer in på framöver också. Jag skulle också vilja skicka med skillnaden mellan att faktiskt bygga en sammanhållen stad och att driva samma sammanhållna stad. Och Andreas varnade mig innan, men jag börjar med att ge ordet till politikern med de duktiga ordsvada. Ja, hur ser du på Malmös möjligheter att bli en än mer sammanhållen stad framöver? Väldigt goda. Vilket föredömligt svar. Så pressad nu, håller man kort, men... Nej, men så här, jag skulle säga att Malmö med alla uppfattningar och alla bilder ni har Malmö, skulle jag säga så här, att Malmö är å ena sidan den staden som faktiskt idag blev utsedd till Sveriges till arkitekturkommun 2019. Det vill säga vi har å ena sidan Malmö, så ja, tack så mycket. Ja, det är väl värt om någon. Ja, så där ger jag. Så ja. Ja, tack. Ja, men man säger så här, å ena sidan så har vi det här som de här nya stadsdelarna, de fantastiska områdena, de nya områdena som är nödvändiga för att Malmö ska hänga med i den strukturomvandling som vi har genomgått nu under snart 30 års tid.
den måste fortsätta. Så å ena sidan behöver vi göra det. Å andra sidan så har vi en historisk möjlighet att rätta till det som inte blev så bra. Och det är utmaningen, alltså, det vill säga Rosengård, Holma, Kroksbäck, Lindängen, alla de områden som vi ofta pratar om segregerade och allt vad det kan vara. Vi har en historisk möjlighet att göra det rätt nu. Och för att göra det rätt nu så tror jag dels att vi måste jobba aktivt med vår markanvisningspolicy. Det vill säga att vi måste jobba aktivt med de som ska bygga och investera i de nya. Du ser framför en nybyggnad i de här områdena för att förtäta och göra om strukturer. Precis. Därför att man ska bygga i områden där människor redan bor, där det redan finns en kultur, där det redan kanske finns problem, men där det också kan finnas väldigt bra lösningar på det. Och ska du bygga där, ja, då kan du inte bara bygga fastigheten och sedan schappa. Du kan inte, och då brukar jag säga, liksom, det är lite ironiskt när vi pratar om detaljplaner och liknande, för där finns ju de här särskilda avsnitten, och då känner alla till att det är ett långt avsnitt om arkeologi. Känner alla till de särskilda avsnitten i detaljplanerna? Ja, alltså, jag får en oerhörd igenkänning. Där finns ett långt avsnitt om arkeologi. Alltså, vi ska verkligen undersöka den här marken innan vi bygger på om vilken historia det har varit på marken innan. Men där finns inget avsnitt egentligen om framtiden. Vilka människor ska bo här? Vem de som flyttar hit här till den här bostaden? Vem blir de grannar med? Och hur ska de samverka med? Och för att omsätta det då så skulle jag gärna vilja säga att som vi har börjat ställa krav på nu, och där vet att Skanska har bidragit också. Sociala villkor, det vill säga hur bidrar man till sysselsättning åt ungdomar eller arbetslösa i området för att bygga framtid. Kulturen, vilka insatser gör vi för kulturlivet och hur kulturlivet mötesplatserna ska utvecklas i just det bostadsområdet. Det borde vara lika självklart, och det är där någonstans vi nu sätter ribban och försöker utmana marknaden. Lite kompletterande villkor i detaljplanen som du tycker inte finns enligt lagstadgan. Ja, även vår markanvisning då. Sara, du har jobbat en hel del med de här frågorna, och som den expert du är på Tyréns, alltså kring det här med hur skapar man då interaktion och involverad, just när man bygger ett område där folk redan bor, hur tänker du om det? Men jag tror inte bara att det handlar om att det ska vara blandade upplåtelseformer, utan jag tror också att det handlar jättemycket om att planera för kollektivtrafiken istället för bilen. Jag tror också mycket på, som du var inne lite på, det här med att få in sociala krav som ni på Skanska har jobbat med. Och jag tror att där finns det jättemycket att göra, att det finns att få in mer sociala krav, att bli ännu mer innovativa och bredda de kraven som redan finns. Mm, bredda kraven som redan finns, lite grann i samma linje som Andreas pratar om. Du nämnde också för mig när vi pratades vidare tidigare att du brukar ha en idé om hur man ska just involvera de som bor där tidigare. Hur bar ni råd? För du har gjort några sådana pilotstudier, visst var det så? Ja, precis. Att det handlar jättemycket, tror jag, också om att använda sig av dialog, att fundera kring hur mår den här platsen. Att göra en grundlig nulägesanalys och aktörsanalys. Hur mår den här platsen? Det var ett bra uttryck. Mm. Det var jättebra. Hur mår Lindängen? Ja. Mm. Britta, på Skanska, Andreas har redan passat till er ett par gånger här i sin inledning. Ni gör grejer tillsammans och ni gör bra grejer, förstått, underförstått. Mm. Vad är det ni gör som är så bra då? Ja, till exempel, vi vill vara med och bygga ett bättre samhälle. Vi gör precis det du säger. Men säger man inte bara det som företag? Nej, jag skulle säga med vår långsiktiga engagemang från tidigt skede och långsiktiga investeringar så är vi där. Skanska både en byggsida och en utvecklingssida där vi tillsammans med kommuner, investerare och experter tar och jobba tillsammans. Vi har ett lysande exempel, tycker jag, där vi har tagit ett kvarter i Västra Hamnen, Sjösättningen, där vi tillsammans utformar de tidiga sociala kraven, något av ett pilotprojekt i Malmö stad. Där finns det både... Vad är det för typ av krav ni ställde då? Eller så? Det är ett kvarter som innehåller både det är en förskola, det är äldreboende, det är bostadsrätter och hyresrätter. Och det var ert initiativ, eller var det Malmö som i markanvisningen gav det kravet? Man kan säga att det var en dialog där vi fann varandra, där vi tillsammans jobbade fram vad det skulle vara. Det är arbetsmarknadsinsatser, praktikplatser, det är kanske den lätta delen. Det är skolsamverkan, det är lokaler för Jallatrappan,
Och det är ett samarbete med Stapeln. Det här som vi gör i kvarteren är det viktigt att vi skalar upp till större stadsdelar. Vi kan göra det när vi liksom förtätar i kvarteren. Men vår utmaning är också för att få ett försprång in i det hållbara samhället och med den befolkningsökning vi har i städer är att kunna ta stadsdelar som till exempel där Marie och jag nu samarbetar till viss del runt Jägersro. Skanska. Vad är Jägersro? Jägersro är den gamla travbanan i Malmö. Som Skanska, Tornet och MKB har gått in i ett samarbete för att utveckla och skapa ungefär 4-5 tusen. Det ska springa mer barn än hästar där i framtiden. Ja, det ska det vara. Och det är faktiskt att jämföra med där vill vi skala upp och ta fram det, våra erfarenheter från sjösättningen och andra projekt, andra delar av Sverige och skala upp det till en stadsdel. Ni från MKBs sida då, Marie, hur tänker du? För ni är ändå en väldigt stor aktör i staden. Ni förvaltar, vad sa du, 24 000 eller lägenheter. Ja, 24 000. Det är en och annan, ja, kan man säga. Och ni har också, finns ibland ganska ensamma i en del av de här problemområdena, så ni kan inte alltid ta lid på andra. Vad gör det, eller vad har ni märkt är de här nycklarna för att ändå liksom öka sammanhållningsdelen eller minska splittringen, om vi kallar det vad vi vill då? Alltså, vi har ju både affärsmässigheten och det allmännyttiga uppdraget i våra ägardirektiv. Och vi jobbar ju väldigt, väldigt mycket med just bosociala åtgärder, integrationsåtgärder, samverkan med ideella föreningar, kulturliv, näringsliv för att skapa någon form av större verksamhet än oss själva. Skolsamverkan, läxläsning, den typen av saker, kultur, amatörteater, allt för att spä på och ge en rikare fritid till våra hyresgäster. Är det så enkelt? Det låter att ni har samma idé, vi ska våga göra mer tillsammans, vi ska slänga på andra än de rena faktiska hårda värdena och sen så löser det sig. Varför har man inte gjort det här tidigare då? Ja, men allmännyttan har alltid jobbat med detta. Allmännyttan alltid jobbat med det. Okay. Så att, nej, men alltså, det låter ju lite raljant så. Nej, men i det allmännyttiga uppdraget så ligger det att jobba med samhällsutvecklingen och integration, trygghetsfrågor. Och ett bra exempel på det är väl när vi då sålde ett visst antal lägenheter i Rosengård och gick in i ett gemensamt ägt bolag med tre andra privata aktörer, men där också vi förbinder oss att avsätta 100 miljoner utav reavinsten från den affären till just sociala åtgärder. Så att vi lägger väldigt mycket pengar på detta. Vi jobbar hela tiden med det här som en del av vårt uppdrag. Men det är klart, vi jobbar ju parallellt med en samhällsutveckling som på sätt och vis lite går oss emot. Ja, det är det jag tänker på. Ni sitter där med rätt mycket av den i knät, trots allt. Då. Hur ser du på det? Är du själv optimistisk inför möjligheterna framöver? Eller känner du lite så här moloken? Jag ska inte säga... Nej, men jag måste vara optimistisk. Det är klart, du får aldrig ge upp. Sen, och det jag kommer upprepa det är som ett mantra. Jag hade jättegärna sett att de privata fastighetsägarna i Malmö hade varit med och tagit ett större ansvar. Vi gör en hel del fina saker tillsammans och driver vissa projekt. Men det är bara MKB i princip som accepterar hyresgäster som har försörjningsstöd. Och vi vet att den stora flertalet utav personer eller kunder med försörjningsstöd, de har ekonomin som problematik. Det är inte andra problematiker kopplade till det. Men man stänger ändå dörren för dem, vilket gör att de är destinerade till att vara kunder hos oss. Vilket innebär att i de områdena där vi är dominanta så spär vi ju på den formen utav utanförskap. Jag tänker ni om det, Britta? Men som kommersiell aktör så får ni ibland kritik eller får höra att vi måste ändå tjäna pengar, lönsamhet är trots allt därför ni finns till. Och att då eventuellt dagtinga eller schackra med sista marginalen, kronorna, och att minska något för att också ta ett annat typ av ansvar. Hur ser ni på de här frågorna?
Kan ni lägga över och sälja vidare till någon förvaltande aktör framöver som hyresrätt som säger att okej, vi lovar att behålla 10% till andra typer av hyresgäster som inte har för samma försörjningsmöjligheter? Vi tänker ju långsiktigt hela tiden. Vi måste börja väldigt tidigt när vi planerar ett större stadsområde eller någon stadsutveckling med vilka förutsättningar som ska fungera långsiktigt. Och bygga in det, framförallt när det är sånt som ligger så långt fram i tiden. Och sen är det ju en samverkan både med staden och med andra aktörer att jobba, att vi kreerar det helt enkelt. Det som är bra inom Skanska är att vi har många olika delar. Vi har dels vår byggsida såklart, vi har våra arbetsplatser som vi investerar i och utvecklar. Jag jobbar med bostäder, framförallt med hyresrätter. Vi har BRF-kvarteren och vi har Boklok. Så vi har många olika delar som vi kan komplettera. Och här ser vi att vi kan tillföra väldigt mycket blandad bebyggelse som i sin tur ger en blandad miljö och blandad befolkning som i längden anser vi skapa ett hållbart samhälle. Det har nämnts några gånger här, du snuddade vid Andreas, det här med att som kommunaktör ställa krav på rätt sätt och gå i dialog med. Hur ser du på de frågorna? Alltså, gör ni tillräckligt på det då? Eller, Nej, det kommer mera. Det kommer mera? Ja, det kommer mera. Det kommer. Vi håller faktiskt på med... Hot eller löfte? Det är bara löften från politiker. Nu precis innan det vårt sista nämndsammanträde här för innan sommaren så fattade vi beslut om vårt förslag till nya markanvisningspolicyn som ska ut nu på remiss. Och i den så stoppar vi in de här faktorerna. Dels det här med sociala villkor för markanvisning. Sedan så har vi sedan tidigare gett rabatt på tomträttsavgäld. Och med respekt för det du sa tidigare, då har vi gett rabatt på tomträttsavgälden om man byggt hyresrätt, oavsett var hyresrätten har varit i stan. Det vill vi nu ändra så att det snarare är så att man kan få rabatt på tomträttsavgälden oavsett om man bygger den upplåtelseform som fattas i ett område. Men det är också så att om man vill komma åt den mest attraktiva marken, den med havsutsikt, så kommer man nog också möta ett krav om att man måste bygga någon annanstans i stan. I ett läge som man kanske inte tycker är det mest attraktiva från början. Men detta är ju klart så här också. Man ska veta det att med alla dessa krav så är vi också beredda att diskutera andra saker som då fungerar som drivkraft och morötter. Och det är precis det du sa, kollektivtrafiken. Vi har ju storstadspaketet som drar igång nu med full kraft. Fram till 2030 kommer vi investera i runda slängar. Ja, 4 miljarder ren kollektivtrafik och cykelbanor. Men tar vi till alla annan exploatering så är det runt 10 miljarder som kommer investeras i Malmö de kommande 12 åren då. Och det innebär ju då att bygger man då i närheten av de här kollektivtrafikstråken, ja, då kanske man får bygga till mycket, mycket lägre P-norm än vad som gäller annars. Och då gör det ungefär, om det är en markparkering eller mobilitetsköp vi pratar om, så gör det ungefär 200 000 kronor per bostad man bygger. Så där finns ju fördelar av att bygga i de här områdena samtidigt som man får ta det här ökade ansvaret då. Är det så också i samband med det att bygga kollektivtrafik andra P-normer så att liksom man slipper bygga dyra P-garage och annat? Som bygger... Precis, och då tjänar man som aktör på marknaden på det. Men å andra sidan får man då vara beredd på att man bygger ett område där det kanske inte var den bästa havsutsikten. Men å andra sidan så kan man då göra en enormt viktig insats för staden och stadens sammanhållning. Sara, du pratade någonting att du hade varit med och drivit ett Vinnova-projekt. Jag tänker att det handlar en hel del om att prata med de som bor där idag. Jag tänker att många byggherrar brukar vara jättenervösa för att prata med de som bor där, för de brukar säga bygg ingenting. Alltså första svaret brukar bli så ungefär. Vad är din erfarenhet? Är det så att folk normalt, om man börjar höra efter här, säger att nej, men här får man inte bygga och är liksom totala nej-sägare? Eller finns det en förståelse för att det också behövs byggas när man vill förtäta ett område? Absolut. Särskilt om man pratar med dem i områden där man bor väldigt trångt. De vill ju verkligen, så här, men våra barn måste kunna flytta hemifrån och de måste också kunna flytta till det här området.
Det finns ju väldigt många områden i många städer som är, där det är väldigt trångbebott, där det bor många familjer i en och samma lägenhet. Så att jag tycker inte alls att det är så att man säger att nej, här får man inte bygga. Jag tycker också att det var just apropå dialog, så är det ju väldigt viktigt det här med samverkan tidigt mellan staden och byggaktören. Jag tror att det är ett vinnande koncept, att man verkligen liksom tidigt kan arbeta tillsammans mot samma vision och vara med och ta fram den här nulägesanalysen och fundera tillsammans på, som vi pratade om tidigare, hur mår den här platsen och vad är det? Nämnde du nulägesanalys, en tydlig målbild, vision. Då måste jag fråga dig, Marie, eller allihopa nu egentligen, när du går in och ska utveckla Egersroområdet, vi tar som exempel, ett nytt område, inte bara förtäta de gamla, har ni en gemensamt ägd målbild för detta? Det kan du svara på flera men jag skulle faktiskt vilja jag bryter dig från början, du tar ordet här. Nej, men det här med medskapande processer, för jag tror att man måste alltid gå ifrån de liksom, lokala förutsättningarna på platsen, som du säger. Hur mår det här området? Vad behövs i det här området? Och då, det är de boende och de som liksom, besöker och finns i dess närhet som kan det bäst. Så medborgardialogen är någonting som vi har kompetens inom och som vi jobbar nära tillsammans med experter och så. Imorgon så ska det delas ut framtidens hållbarhetens framtidspris av Gröna städer, Dagens opinion och OF, där vi är en av fyra, håll tummarna, att vinna det för att i tidigt skede vara innovativa i just den här medskapande processen. Det här gäller ett projekt som vi har i Göteborg, nära Frölunda torg, som heter Välen Park, som vi och Stena har jobbat med under ett år med den här medborgardialogen och faktiskt fått med oss boende och föreningsliv på ett jättebra sätt så alla känner sig committade att utveckla det här området. Och det är ett väldigt tidigt skede. Vi har nyligen skickat in nu planansökan, så att det är viktigt att få med sig hela. Och där har ni en roll, alltså ett koncept som ni kan återanvända på andra platser. Ja, och det gör vi. Har du samma erfarenhet, Marie, på att involvera människor och få den här delen tidigt sker, att man också får acceptans och med, alltså medförståelse för vikten av att göra förändringarna, eller möter man den här min lite schematiska mediebild av nimbyister, föreningar? Vi har boendedialoger och jobbar på det viset också, men vi kan säkert göra jättemycket mera. Det vi har sett i de fallen där vi har gjort förtätningsprojekt, så har vi ju erbjudit förtur till hyresgästerna som bor i området. Och det har varit jätteuppskattat, för då blir det ju liksom, då får du ju någonting positivt ut utav att det är brötigt under två år och det är ja, ute. Miljön kanske får en annan framtoning på sikt etc. Så, och om inte annat så fick i alla fall din granne nytta av det för att du själv inte var intresserad. Men jag tänker man kan gå jättelångt i detta. Och sen så, ja. Det låter att man är ganska överens om många av de stora tagen, dialog tillsammans. Förlåt, jag glömde bort att jag skulle följa upp det. Har ni en bra målbild nu när ni ska börja köra Jägersro-projektet? Ja, vad är den? 40 sidor? Ja, det är frågan om var bra. Och en ny vd på plats från och med den 1 oktober. Det är lång. Så, okej. Okay. Jag tänker på det här med att faktiskt ha något som samlas kring kraften i det. För det vet jag själv har väldigt stor betydelse i ett sånt här typ av förändringsprojekt. Man har, kan, när det blir krokigt på vägen, kunna gå tillbaka till någonting sådär. Men sen tycker jag också att det är viktigt att vara ödmjuk inför det faktum att vi planerar en gigantiskt lång process. Mm. Så man får också vara beredd på att kunna backa, ta om, tänka om och anpassa. För jag menar, det händer ju jättemycket i vår utveckling. Så det som vi skriver under på 2018 som ett gemensamt commitment, 2047 kommer vi känna igen oss om det vi trodde. En bra fråga, och då kan man på det, har ni också i den commitment, tycker att ni har tillräckligt flexibelt planinstrument med er sen då, eller? Jag tänker att det finns sådana liksom aspekter på att också, man måste trots allt planlägga marken med detaljplaner och man beskriver sina ambitioner på ett ganska markant sätt. Finns det instrumentet tillräckligt tydlig, eller flexibilitet då, om man nu måste
manövrera om på vägen. Vi är ju inte riktigt i den fasen än, men vi hyser ju en stor förhoppning till att vi kommer. Tänker du att ni skulle kunna få den flexibiliteten med nuvarande möjligheter? Men jag tycker det finns en bra förståelse i Malmö stad kring de här frågorna. Och sen hur man liksom väljer att lägga upp den processen och när man går i detalj och hur man bryter sönder, det får vi ju diskutera utefter väg. Så framförallt Ulrika får ju diskutera. Men alltså, jag menar, nu låter det ju som att vi, det här är liksom, fixar vi så. Och det kommer vi säkert göra. Man ska ju inte underskatta, här är en enorma svårigheter detta. Vi har jättestora svårigheter. Det är inte bara då planprocessen i sig och de krav vi kanske ställer som stad eller vilka ambitioner vi tycker aktörerna ska ha och liknande. Detta ska ställas mot en krass ekonomisk verklighet också. Och apropå att tjäna sitt område så måste vi förstå att Malmös bostadsmarknad kan man ju säga väldigt enkelt. Det består av tre delar. En tredjedel som har råd att betala det utbud som finns. En tredjedel som har ekonomin till men inte uppfyller villkoren. Därför kan man inte använda det utbud som finns. Och en tredjedel som saknar alla ekonomiska förutsättningar att komma åt det utbud som finns. Och det är klart att vi kan inte ha fler aktörer som bara ställer in sig på en tredjedel av marknaden. Vi måste ha aktörer som klarar alla tre delarna. Och i det spelet där måste vi som kommun också inse då vilka krav ställer vi sedan på exploatering, utseende, arkitektur och allt vad det kan vara. Och hur möter det de här Malmöborna? Den sista grejen skulle jag säga, det är ju, som jag ser som en stor utmaning framöver. Det är ju alltså finansieringen. Därför att nu kommer jag idag, men redan nu finns det liksom en väldigt fatalistisk inställning överallt över att nu bromsar bostadsbyggandet i Sverige. Och nu sackar det ner och nu går det dåligt och sådär. Och jag blir alltså oerhört provocerad av det här. Det är så enormt mycket psykologi. Och vad jag vill ha sagt med det här är att det stämmer säkert på sina håll. På andra håll ser det annorlunda ut. Och om vi hela tiden pratar och diskuterar som om bostadsmarknaden i Sverige var homogen, då kommer de här olyckskorparna snabbt sätta sig överallt. Men den är ju verkligen inte det. Den är extremt het och är väldigt lokal. Det vill säga de saker vi upplever i Malmö är inte samma saker som vi upplever i Stockholm. Men ändå får vi finansieringsproblem i Malmö på grund av Stockholm. Och det måste vi adressera, därför återigen, vi har en historisk möjlighet att bygga den här sammanhållna staden nu. Men när banker sätter sig på tvären därför att man inte vill finansiera bostadsbyggande i Rosengård, då riskerar detta att gå åt helsike, även om vi här idag är jätteöverens kring bordet, va? Inför denna härliga publik. Men det hjälper ju inte om inte pengarna finns där. Och det menar jag på, det är en fråga som inte vi äger riktigt. Där jag önskar att investeringsmöjligheterna följde med den utveckling som både marknaden och kommuner har nu. Där man ser att dessa sociala villkor eller dessa sociala investeringar måste också göras precis som man bygger husen eller något liknande och räknar hem det värdet. Med naturliga följdfrågor blir det här att skälla på icke närvarande entiteter, typ fransvärlden. Det är min främsta gren, att skälla på dem som inte är närvarande. Men man kan fundera på det här ändå, om det är så, ställer ni, vilka krav kan man ställa och hur ska man ställa kraven? Apropå det här, men det finns finanssektorn pratar väldigt mycket då om hållbarhet, det här med ekologisk hållbarhet, uppenbarligen. Och tar höjd för det, de menar på att vi kan inte finansiera investeringar som riskerar faktiskt gå i skogen därför att de klimateffekterna kommer förstöra dem. Mm. Det är ganska tydligt nu och det är väldigt markant på många sätt. Kan man väva in även de sociala kraven på den sektorn på tydligt sätt och hur ska det i så fall det gå till? Nu skiftar jag spåret igen. Jag menar på att det måste göras därför att, och det är det som den stora utmaningen egentligen, det är att hitta affärsmodellen som ger vinst i ekonomiska termer, som ger en vinst även om investeringen sker i ett socialt utsatt område. Den koden försöker vi knäcka i Emeraldstaden, vi försöker det som blir där Rosengård, vi försöker knäcka den i Södra Sofielund kring Säved, kring Lindängen, Holma och Kroksvik också.
Men det här brådskar, och det, varför jag tar upp det här även om de inte är närvarande, är därför att jag tror att vi behöver samfällt prata om detta. Marknadens aktör måste prata om det här, att ska vi kunna liksom fortsätta generera de här vinsterna framöver, då måste vi kunna investera i de här områdena också. Hur ser du på det, Britta, från ett ganska perspektiv? Ni som har ändå behov att också generera kapital för att finansiera era projekt av olika slag. Är det så att Andreas bild stämmer för er? Alltså, känner ni igen den här? Om ni vill göra någonting i ett svårare område så säger bankerna nej till finansiering. Är det en vanligt förekommande bild? Ja, det är nog våra kunder. Men jag skulle säga istället att vi ser affärsnyttan för att jobba i alla områden egentligen. För samhället framförallt och även för vår egen del. Och det gäller allting. Affärsnyttan att investera i bostäder med en blandad bebyggelse. Att länka olika, man säger, länka samman olika delar av staden. Vi har olika delar av Malmö, till exempel om vi går tillbaka till Rosengård, så finns Kattar precis bredvid med en villamatta. Där bygger vi just nu i Botildenborg, Boklok, i området emellan, för att länka samman hyresrätterna med villorna i ett ägt boende som BRF Boklok är, och länka samman de två områdena. För att kunna göra en boendeförflyttning om man vill det. Flytta från villan in i ett mindre. För det är också viktigt att vi får till de här flyttkedjorna i vår dynamiska bostadsmarknad. Det är jättebra. Jag ska inte prata bort det. Men jag börjar fundera på det. En sak man bygger för täta möjligheter att skaffa nya boenden. Men jag tänker en viktig del i det som skapar sammanhållen stad, det är bra möjligheter att träffas och mötas. Vi vet att, liksom, att en sammanhållen stad, eller människor som känner varandra, skapar tillit i själva fundamentet. Jag får inte tillitsgrunden, då är det otryggt. Vad gör ni då konkret för att ge människor skäl att mötas? Skitsamma om man flyttar till Boklokhus. Ja. Alltså, hur bär ni oss för det? Hur skapar man den typen av platser som också, man måste gå ner och träffa någon annan? Men skolan till exempel kommer vara jätteviktig i Jägersro. Om vi nu ska tillbaka till Jägersro. Det är att vi faktiskt får till en jättebra skola. Vad är en jättebra skola? Ja, det är där man... en bra skola känner sig folk sedda i. De vill vara där. Det är inte så mycket mobbning. Resultaten är bra. Vi har ett exempel där vi faktiskt har kunnat mäta affärsnyttan eller samhällsnyttan med det. Jag har jobbat länge på Skanska med arbetsplatser, sjukhus, skolor, numera hyresrätter och bostäder. Men för 15 år sedan slet jag mitt i UK med något som heter Bristol Schools, där vi i samverkan med Bristol City Council startade ett samverkansprogram att utveckla skolor. Vi är i Bristol i västra England, ja. Bara för er som inte hänger med på sängen här. Ja. Ja. Där vi faktiskt gick in och byggde nya grundskolor. Och där man nu i efterhand har kunnat se hur närvaron har markant nästan fördubblats. Mobbningen nästan halverats. Och resultatet från godkänsresultatet från och med 2007 till 2012, tror jag detta var, gick från 25% upp till 90%. Godkända elever. Då har man kunnat se faktiskt samhällsnytta. Och där är skolan så viktig att faktiskt inkludera. För det är inte bara eleverna som det inkluderar, utan det är även hela familjer. Och det behövs ofta i samhällen där kanske skolan ibland kanske kan vara nästan den enda kontakten med samhället. Mm. Ja, det tycker jag själv. Jag vet inte om Andreas, om du vill gå i bräschen för den typen av kravställande. Jag har varit inne på det tidigare. Jag tycker att när kommuner handlar upp skolbyggnader så borde de inte handla upp en skolbyggnad. Man borde handla upp 100% godkända elever. Ja, bra idé. Från byggherrarna. Ja, precis. Ja, jo. Det kan vara ganska bra. Men incitamentslösning. Jag tror framförallt när vi pratar just om skolan så är framtiden, alltså skolan har ju fått lite rollen som kyrkan mitt i byn hade förr, va? Alltså det blev liksom den här naturliga mötesplatsen, och särskilt om den inte lyckas så väl så blir det ju precis tvärtom, att alla lämnar och sticker någon annanstans. Och där tror jag att det krävs liksom att vi hjälps åt, därför att skolan
skolan ur det perspektivet som byggnad och fysisk funktion kan verkligen vara en mötesplats som man vill. Och det är ju det vi har diskuterat väldigt mycket när det gäller Lindängen till exempel, där vi har då alla aktivitetshuset på kvällarna. Så när skolan har avslutat så är skolan fortfarande öppen, men föreningslivet flyttar in och tar över. Och skolan är en plats som barn och unga vill stanna kvar på, för det händer massa andra saker. Och den typen av funktioner, multifunktioner för byggnader, tror jag är oerhört viktigt för att skapa den här lokala sammanhållningen på en plats och förändra egentligen synsättet på det. Det vill säga att skolan, som tidigare för många unga var en plats man flydde när det ringde ut, blir en plats istället som man vill stanna kvar på och fortsätta uppleva, men med ett nytt innehåll. Och alla såna här saker, de bidrar ju liksom till att hålla ihop samhället och lokala bostadsområdet och öka den kollektiva styrkan. Det är där människor där känner varandra. Det är lite grann lite du sa inne tidigare, Marie, det här med att en viktig del för er att också samverka med det lokalt föreningsliv och liknande. Jag antar att i det också inkluderar att ge dem lokalmöjligheter och annat för att kunna ha den här platsen då. Jag skulle vilja skicka en passning till, varsin passning till er på slutet, som handlar om så här med ett, vad kan ni själva utifrån er som er organisation göra mer av framöver för att än bättre skapa en mer hållbar stad? Alltså ni gör mycket bra, ni har goda ambitioner alltihop på detta och andra kan göra mer, men vad ska ni själva göra bättre? Det andra är, finns det någon så här lågt hängande frukt som ni tycker att ni och eller andra borde göra? Ta tag i sig ganska omgående. Så att ni får två frågor. Ett, vad ska ni själva göra? Hemläxan. Och två, vad borde andra göra? Sara, jag börjar med dig. Vad tänker du att du som, kan det vara från Tyrens eller som representant för den här rådgivarkåren av tekniska konsulter i Vibemärkelsen? Ja, men precis. Jag tänker att som konsult så måste vi bredda våra kunder. Det är ju ofta så att vi jobbar med dem som tycker att hållbarhet är en viktig fråga och är redan lite insatta och kanske har en organisation. Men vi behöver också jobba mer med dem som mindre kommuner i Sverige också, kanske inte bara de stora. Och hur ska ni göra det då om det faktiskt går ut över beläggningsgraden på sista raden och kraven på hög debiteringsnivå? Ja, vi får helt enkelt fortsätta så som vi jobbar nu. Ja, ni har inte de kraven på. Vad härligt att höra. Det var ovanligt för konsultbolag. Finns det någonting du tycker någon annan aktör borde göra? Sådär, som för, om man tänker att, som vi var inne på tidigare, mycket görs. Det är mycket av utvecklingen talat att det kan verka gå åt fel håll, men det finns goda initiativ. Finns det någonting du känner att det här vore en ganska enkel och lågt hängande fruktåtgärd som andra borde ta tag i eller också mer? Jag tycker att ställa krav i upphandling är en lågt hängande frukt. Att det finns... Är det för slappt idag? Ja, jag tror att det är inte så många som ställer krav. Och man är ganska, just när det kommer till de sociala kraven så är det lite nytt och lite trevande. Jag tror att det kommer hända massa där de kommande åren. Gör ni så då att ni som konsulter som brukar vara såna här goda kunskapsöverförare tar del av detta och lär er av goda kravställen på något håll och tar med er till andra ställen, eller? Ja, men precis, så är det ju. Bra, lyssna på konsulterna. Marie, vad har du? Vad ska ni göra mer på MKB? Vi driver ju ett visst antal förtätningsprojekt i våra utsatta områden. Och där kan jag känna att vi, i min drömvärld, så hade vi kommit betydligt längre. Men vi sitter i detaljplaneprocesser. Det är tajta ekonomiska kalkyler. Men visst hade jag önskat att vi hade kommit längre. Så vad skulle du göra konkret nu då? Jobba ännu hårdare. Okej, springa snabbare. Räkna ännu bättre. Nej, men det är jätteviktiga frågor. Sen sett till vad någon annan borde göra. Men jag väljer att komma tillbaka där till att fler utav... Vi har 24 000 lägenheter. Finns inte riktigt 50 000 lägenheter till som förfogas av andra aktörer på marknaden. Om de aktörerna hade varit med och tagit ett ansvar, större ansvar för Malmös utveckling, integration,
genom bland annat acceptera hyresgäster med försörjningsstöd, så hade jag varit jätteglad. Jag tror att det hade varit väldigt bra för Malmös utveckling. Sen kan jag väl bara konstatera att det är absolut inte en lågt hängande frukt, med tanke på hur länge vi ändå har drivit den där frågan från MKBs sida. Så att, tråkigt, men... Nej, okej, det behöver inte vara lågt hängande frukt, men en viktig frukt. Det är en frukt. Åka ner. Ja. Man får klättra länge och väl och kämpa med den. Andreas, från stadens sida då, vad tycker du att ni ska göra mer framöver och vad tycker du att andra borde göra? Nej, jag tror mycket att vi måste ta fram alla de här instrumenten som vi har, de här korten på hand som vi har. Göra det billigare och attraktivare att bygga i lägen som man inte i första hand tänker på. Men samtidigt också då vara lite tuffare med de väldigt attraktiva lägena. Att vill man komma åt dem så krävs det här andra. Men samtidigt gör det attraktiva genom att jobba med tomträttsavgäld och genom att jobba med mobilitetslösningar. Instrumenten finns där, det gäller bara att vara ännu mer aktiv. Att jobba, ja, jobba aktivt. Tydligare och hårdare med. Därför att jag är rädd att liksom, om nu konjunkturen viker här så måste vi ändå hålla igång byggandet i de här områdena. Då måste vi ha kort att spela ut som gör det attraktivt för marknadens aktörer. Men då kommer vi också till det här andra. Liksom, att då måste vi... har investering, alltså finansiering måste finnas där och den måste finnas på andra sätt idag. Så det vi måste göra framöver, det är att få fram tillsammans marknadsaktörer den här affärsmodellen där man kan visa på att vinsterna fortsätter, kanske inte i samma snabba takt, men de fortsätter att komma in även om man skulle bygga på Rosengård eller Kroksbäck eller Lindängen. Så hitta fastighetsägare som är beredda att pröva nya typer av... Ja, och det har vi också, ska jag säga. Men det är precis som du sa. Utöver MKB som redan har det. Ja, nej, men det är privata aktörer som Skanska och liknande med sjösättningen. Men det är som du säger också, det är trevande. Mm. Därför vi är inte riktigt där. Vi har inte riktigt satt modellerna än. Det är inte lika lätt. Det är lätt att berätta att vi ska sätta upp så många solpaneler och så räkna hem hur stor energibesparing det blir i kronor och ören. Men det är jättesvårt att göra detsamma genom att säga att ja, vi öppnar en fritidsgård här och så här många barn och unga kommer gå till den och så har vi sparat så här mycket pengar åt samhället. Det är väldigt, väldigt mycket svårare det, att visa på den kalkylen. Just det, den faktorn. Och den måste vi sätta. Att det är en överlevnadsfråga. En enskild marknadsaktör får ta investeringen och minska sin vinst medan samhället har den andra vinsten längre fram då. Precis. Det är också nytt, ja. Britta till sist nu då, Skanska, vad tycker du att ni faktiskt kan göra lite mer av? Jag tänker att vi kan väl liksom hitta tillsammans hållbara innovationer. Mm. Driver ni det aktivt också nu? Ja, vi har något som heter Sustainovation, där vi faktiskt tillsammans samverkar med andra aktörer. Gå till Skanskas trädgård och läs på där. Mm. Jag tycker också det här med att vi har pratat mycket om att ställa krav. Och det är att ställa krav, det är att ställa rätt krav. Det gäller att följa upp kraven och sen faktiskt premiera hållbara aktörer. Och sen faktiskt ge ett incitament att fortsätta hela tiden. Det är vad du hoppas att andra, typ Malmö stad och andra, ska ge er för möjligheter. Är det så du menar? Jag tänker att när man faktiskt jobbar för ett hållbart samhälle, vi tillsammans många andra aktörer, vi måste förflytta hela den här branschen, hela vårt samhälle. Så det är hela branschen, uppmanar jag där. Men ni lovar att ta på ledartröjan att öka frågan och att ta stafettpinnen för att driva hela sektorn framåt på olika sätt. Bra jobbat, vi tar det som ett löfte från icke-politiker Britta här framme på slutet. I övrigt vill jag tacka, är det någon som har någon fråga från publiken? Det glömde jag bort. Är det någon som har en kommentar eller så? Har vi mikrofon också, kan vi höra här. Ja, borta till herrn som alla känner, men ingen ska få säga vad han heter för han säger det själv istället. Jag tycker att det har varit en jättefin diskussion och det här med sammanhållen stad. En sak som jag tycker man ännu mer skulle trycka på, inte bara co-creation utan co-production. Det vill säga att vad är det? Det finns ingen tid som är så fantastisk som när man ska skapa någonting nytt. Och här har man förutsättningen att engagera människor i att vara med i den processen. Och det kan man göra oavsett konjunktur. Det är till och med så Beijers Park i Malmö byggdes med AK-medel. Det vill säga att när man har en situation med arbetslöshet så kan man använda den här resursen för att skapa sånt som annars inte hade kunnat skapas. Så ännu mer av den sociala delen, att göra människor delaktiga i detta fantastiska när man skapar morgondagen.
Vi tar med oss den tanken att revitalisera AK-instrumentet för 2020-talet. Någon annan fundering som någon vill skicka med? Här längst fram har vi en herre som också vill säga någonting. Det blir sista kommentaren eller frågan innan vi ska runda av. Ja, ni har pratat om hur vi bygger ett sammanhållet Malmö, men jag har inte hört speciellt mycket om jobbfrågan som ändå liksom är den viktigaste, absolut viktigaste frågan om vi ska få ett sammanhållet Malmö. Malmö har dubbelt så hög arbetslöshet som riksgenomsnittet ungefär. Vi har också hälften så mycket industri eller tillverkningsindustri som riksgenomsnittet. Varför bygger vi inte ett tätt, modernt, grönt verksamhetsråde område i Jägersro istället för bostäder? Därför att Jägersro behöver bostäder, skulle jag vilja säga som gammal husgebo. Men däremot lite längre ut vid Lins trädgård så kommer ju Fortuna Hemgården. Där kommer ju ett stort verksamhetsområde. Sen har du alldeles rätt. Det behöver fler områden. Men jag tror de områdena ska byggas mycket närmare Yttre Ringvägen och på andra platser än precis på Jägersro. Du har rätt i sak, men jag håller kanske inte med om just platsen. Det får bli sista inspelet. Mitt sista mikromedskick utöver det ska möjligtvis vara så här att man kan kanske tänka lite mer att ett arbetsplatsområde och ett bostadsområde allt mer spänt tillsammans och blir blandad stad på allt fler håll och kanter numera. Så frågan är just industriområden ni behöver där ute. Det var min passning till Malmö. Vi ger panelen en stor applåd. Tack för bra för detta värv. Lycka till med att fortsätta skapa ett än mer hållbart Malmö. Tack publiken. Tack.